danger. High voltage. When we touch. When we kiss. Amerikanske Electric Six fikk en svær hit med denne låten I fjor, og før jul så reiste de opp en lengre turné I England, hvor de spilte for sånn cirka 1500 mennesker hver kveld. Og på en del av den turnéen I England var også norske Surferosa med, og det første ledd I deres plan om å slå igjennom I utlandet. For til tross for suksessen til Surferosa I Norge, så har de vært veldig lenge uten plateselskap. Og grunnen til det nettopp at de vil finne noen som villige til å satse på dem utenfor Norges grense. Og det har de nå funnet I det britisk-svenske selskapet Varsity. Og vi var med Surferosa på delen av denne turnéen sammen med Electric Six, hvor de også spilte en helt egen konsert kun for britisk presse. Det ganske mange store band som spilte. Vi spilte sist for P.O.D. We brought them in to play in London, do four kind of small club, pub type gigs that was in front of industry audience and press. We got a good result from that, so now we've got them on a larger tour where, you know, they've got a bigger audience to impress. Sånn type gig så kommer det kanskje mellom 20 og 50 stykker som litt interesserte. Ja, det blir jævlig spennende, altså. Men jeg, for helt ærlig, ikke så jævla nervøs lenger. Från den sekunden jag såg Marianne på scen första gången så var jag helt knäckt. Jag trodde att det var osannolikt. I first saw the band and I said to Per, well, you know, I think that's a bit too much for the UK because I know what the press can be. So what we're trying to do is spotlight Marianne as the front person with a really wild image sort of thing because people like image and image sells. You had top record producers standing in the front row there, people who own studios and people, and they were all going, wow, you know. I was a bit nervous, actually, a little. I was kribbling a little in my head. You made it anyway? Yeah. For it was utsolgt, and it was a long queue utenfor. It was a queue over a time. Så det liksom I London så vet du aldri hva som skjer liksom. Men her det bare fans som skal hit for å se Electric Six. Så det føles litt ut som våre fans også. Jeg har 14 minutter igjen. Hæ? Så god tid? Fy faen altså, skal vi rocke oss? Skal det faen meg få? Mamma hadde Siggy og sånn, og bare så jeg tykk på sånn. Ja! Hva har du på deg? The Frost were absolutely fantastic! Absolutely amazing. Very, very like Transvision band. I like a lot. Thank you.
det som skandinaviska band har saknat kanske för att slå i England är en, just en frontperson som tar för sig och som vågar utmana publiken. Och det jag gjorde Pedda i Hives på ett helt suveränt sätt, och det tycker jag Marianne också har. Det viktigaste som stor cirkus som musikbranschen är egentligen magfölelsen. Det är egentligen den vi alltid gått för. Och grunden till att vi hade lust att jobba med Per, för att han... Alltså det är ju inte bara Per vi jobbar med, Andy Farrell. Det var ett av det med Per och måten han hade lust att jobba med Surferosa på, så vi kickade väldigt på det. Han liksom lot oss vara lite fred med hur vi utvecklade oss och sånt. Men han kunde jobba med kontakter och det och pusha oss ut i världen. Då visste vi på en måte att vi fick lov att börja med två land, så vi verkligen hade lust att resa också. Det är Sverige och UK. Det följer att man är safer att resa rätt till Tyskland och så flest där. För där säljer du massa plata och sånt. Men vi, som vi alltid har gjort, jobbar och hör oss det vanskeligaste världen alltid. Vi har varit designer den här plattkontrakten för att bli rika. Det har vi gjort. För det blir inte det. Men vi blir kanske mer rika på erfaringar. Som vi alltid har sagt då, från första stund egentligen. Vi ska bli ett av världens bästa liveband och få spela runt hela världen. Som vanligt så är vi då liksom må vi ta till tacke med den tida vi får då till soundcheck. Vi skulle egentligen ha soundcheck när klockan 5. Men så visade sig att Kids Symphony, andra supportband, har inte ens börjat soundchecken. Du ska inte komma med kamera då, fjompenisse. Du får hålla. Då är det gott att lägga sig på kvällen. Bats out of hell. Det här är galskap. Fucking good. Really good. You know, as the sound is very 80s and stuff, there's a lot of punk energy, and obviously with Marianne, you've got a very strong front person, which is really important. So in Britain, certainly Scandinavian bands are making an impact and all over the world. So I think, you know, with a dynamic front person and catchy songs, we feel we can break the band.
Music press in the UK is very important, and historically the press can be very damaging to a band. Luckily the press have been on our side, which has helped us, because if you get a press plot together, you can go to radio, to TV. My partner's ambition with all bands, he says to me, if you don't believe they can sell a million records, don't sign them. Yeah, det går ju bra. Det ser ut som det går väldigt bra. För oss är det extremt fett att turnera. Och vi hoppas att vi kommer tillbaka. Surferosa reiste tillbaka till England allerede på lördag, men då inte som uppvärmning för någon andra, då ska vi spela egne konserter. Med Lydverket blir her i Norge for å lage et nytt program som du kan se neste uke. Da skal det blant annet handle om kraftverk. You know I say what I wanna say straight into your face. I piss up on your legacy with a yellow blaze. Listen up, pay attention, and you better concentrate. All you folk tongue folks, put fuel on my hate. Like the big man in charge, you know they got it all wrong. George, since you're down, come sit around the bomb. Get girls in thongs, ain't sing some good songs. I'm gonna tell it to you straight, so come sing along.